ska baka till Sigrids barnkalas imorgon. Ni ska baka till mitt kalas. Barnkalas imorgon. Vi ska baka cupcake till Sigrids barnkalas imorgon. Lite socker. En. Och en och en halv. En halv. Nej, jag har två och en halv. Lite mer. En halv. Okej, det kanske blev tre så. Deciliter socker. Skål. Va? Eww! Jag måste tvätta mig. Inget skad. Pappa, jag och Hugo spillde ägg. Ja, jag säger att knäcktet var sitt och då skulle båda åka utan skott. Hugo, kan du skälla upp smöret? Ja. Vill du ha vaniljsmak eller chokladsmak? Båda. Nej, välj en av dem. Välj en av dem. En vanilj och choklad. Men välj en först, vilken smak? Vanilj! Okej. Nej, Hugo! Vad gör du? Nej! Vad gör du? Och en halv. Så vi vispar upp. Det smakar. Vad heter det? Nej. Bakpulver. Vispar. Nu väljer jag i jättevarmt smör. Sigrid vispa. Nu ska jag hälla i grädde.
Ska jag börja? Vispa. Hur går smaka? Svart. Visst var den jättebra. Jag vill smaka den. Visst var den jättebra hela dagen. Vi ska ta ett smakprov. Hur är det för dig? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Lite mer säger jag. Det är ingenting. Får ut det sista säger jag. Okej, det där får bli ett dåligt. Små muffins. Adoptar.